lite äldre publik som tar med sig då sina barnbarn nästa år. Eller sin 95-åriga mamma. Och det verkar som det funkar för alla åldrar. Det är kanske det som gör det speciellt. Hur är det att göra den här showen? För nu är det inte bara du, nu är det ju stora delar av familjen som åker med. Ja, men jag tycker det blir lite slavarbete. Nej, alltså det är min man Svante som du faktiskt och jag producerar ju den här föreställningen som faktiskt börjar bli tillsammans. Det är vår tredje bebis. Vi har 2 barn. Så vi har också Svenska Ståkensammeln med oss. Vi har Marcus Schwarz som är en underbar bariton. Mats Bergström, världens bästa musiker, gitarrist. Och vi har också i år med Sänga Petit som är en klassisk gitarrist. Vi kommer från samma bakgrund, musikskolan är klassiskt och uppläsning och allt vad det är. Men han är också